Välkommen till Beyond the Hut. Idag är vi på jaktmässa vid Ellinge slott. Exakt. Och din första jaktmässa ska du få uppleva idag. Hur känns det? Det ska bli spännande. Jag hoppas att det är bra. Vädret är ju i alla fall bra. För det var jag lite nervös för. Men det ska nog bli roligt detta. Absolut. Vi ser fram emot att se många utställare och njuta av dagen helt enkelt. Ja, det ska bli roligt. Tillbaka, jag vinkar samtidigt och då vinkar han till mig också. Så där stod vi och vinkade, men killen emellan var ju helt ute och lekte så att säga. Tack för att ni har tittat på detta avsnittet. Vi hoppas att ni tycker att miljön har varit vacker här och att vi har fått med en rättvis bild av mässan. Vi är själv jättenöjda och känner att det har varit en riktigt behaglig mässa faktiskt. Väldigt lugnt tempo, väldigt bra atmosfär generellt. Folk har varit trevliga, glada. Nyfikna. Ja, exakt. Så som det ska vara på en jaktmässa. Så nästa gång blir 2020 och då kommer vi säkerligen vara här igen med nya tag. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera här nedanför. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Hej då!